Hey guys, welcome back. First of all, I want to say a huge thank you for 1,000 subscribers. It really encouraged me to post videos and that you seem to enjoy them. So, a huge thank you. In this video, we are going to a veteran car show at Badhusparken in Piteå, Sweden. Hang along.
Oj, den där är fin. Oj, ursäkta. Ja, just det där. Liksom stå på knä in i rum med den.
Sådana jävla små, han har hittat en och en axel lite krokig. One day I will buy this one for my wife. Jag var ute på is. Jag köpte inte. Jag hade en fantasi på köpte. Så det är lite besvärligt. Ja, måste man ju. Nej, det är sagt att jag säger. Ja, jag fick ett namn.
Hey guys, hope you enjoy this one. Until next time, like and subscribe. See ya.